Jag blev sjuksköterska för att jag kände att jag ville ha ett arbete där jag faktiskt kunde hjälpa människor direkt. Och att jag kunde hjälpa människor och träffa människor i svåra stunder och göra ett faktiskt intryck i deras liv just där och då. Innan jag sökte till sjuksköterska så hade jag aldrig tidigare arbetat i vården. Jag hade ingen riktig aning om hur vården funkade och vad det arbetet själva innebar. Utan det var just det här människomötet som jag kände var någonting som var fint. Och att det är något unikt med att få vara just nära människor på ett annat sätt än andra yrken ger. Och så finns det också en stor frihetsaspekt i det hela. Det pratas ofta om hur sjuksköterskor har dåliga löner och det är svåra arbetsvillkor och tider och så. Men det finns en sån enorm frihet med att välja det här yrket. Det är också någonting som jag tänkte på när jag skulle söka mig hit och börja jobba i Norge. Vilka andra yrken är det som har ynnesten och att kunna få göra det här och att komma till Norge och arbeta? Det är en enorm frihet att göra det och jag tycker att det borde lyftas mer. Jag tror att det är viktigt att komma ihåg att vårdande och att möta människor inom vården är kanske rätt universellt. Liksom. Vi fungerar ungefär på samma sätt och skillnaderna mellan Sverige och Norge är inte så pass stora så att du kommer att uppleva stora liksom, kommunikationsproblem eller kulturella skillnader. Folk är mycket mer lika än vad man tror från början, vare sig det är liksom Sverige eller Norge eller om det är Sverige och Tanzania. Liksom. Att kunna hålla någons hand när de är i kris eller när de är ledsna och upplever en jobbig tid i sitt liv funkar överallt var man än är. Liksom. Så jag tycker inte att man ska vara för rädd för att komma hit och testa. Liksom. Testa och se om det funkar för dig. Gör inte det, så gör inte det. Men ta vara på det privilegiet och den möjligheten som finns med det här yrket. Att kunna göra såna här saker, för det är inte alla som kan det. Jag började studera till sjuksköterska på grund av mitt intresse för psykiatri. Alltid känt att jag vill jobba inom psykiatrin. Och sjuksköterska kändes som en bra väg att nå till det målet. Det är både mitt första jobb där på barnavdelningen och hela mitt arbete, eller hela min liksom, tid under min utbildning öppnade liksom, verkligen upp min syn på sjuksköterskyrket. Jag började tycka att så mycket mer var intressant. Fast jag tänkte att sjuksköterskyrket och jobba med kroppen aldrig skulle vara någonting för mig, så visade det sig verkligen att det var så mycket mer till det typiska sjuksköterskyrket än vad jag hade trott. När min kompis åkte och jobbade som bemanningssjuksköterska i Norge så tänkte jag att gör hon det så kan jag också göra det. Vilket ledde mig till Narvik, där jag jobbade i 2 månader. Jag kastade mig ut på en rehabiliteringsavdelning, vilket jag inte hade någon tidigare erfarenhet för. Och jag var otroligt nervös för hur det skulle gå. Men hela den upplevelsen stärkte verkligen mig som person. Liksom både i min tro på vem jag är som sjuksköterska, men också vem jag är som person. Jag fick en hel del nya vänner där som jag aldrig skulle ha mött om jag inte hade åkt dit. Det var en väldigt värdefull upplevelse för mig och
och liksom stå helt på egna ben för första gången utanför Östersund. Komma hit i de här tiderna kan ju vara lite, kännas ännu mer omständiga i och med corona. Allt vad det innebär. Men jag tycker att de som jag har varit i kontakt med har väldigt bra koll på vad som gäller. Man får väldigt mycket stöttning i hur man ska förhålla sig till vissa saker, så som karantän till exempel. Om man tvekar på att åka hit, rekommendera att göra det för att det finns så mycket fördelar, och är det inget för en så är det oftast väldigt korta uppdrag och då har man åtminstone testat. Men jag är rätt övertygad om att många trivs med det de gör här. Jag bodde i Norge tidigare, 2013 efter jag tog studenten. Då ville jag hitta på något och jag visste inte vad jag skulle göra. Så då bestämde jag mig för att åka till Norge och jobba och ta en paus från livet. Jag trivdes superbra och tyckte det var jättekul. Och har alltid haft det i bakhuvudet när jag blev färdig sjuksköterska och när jag studerade att jag ville komma tillbaka hit och jobba igen. Det är lite nervöst att komma till en ny arbetsplats, speciellt när man kommer som en bemanningssköterska. Det kan vara lite tabubelagt hemma i Sverige, men de upplevelserna jag har haft här är att det är så fantastiskt kul att kollegorna får ta emot oss, för att vi möjliggör det för dem att gå på sin semester och styrker upp deras arbetskraft när de inte kan göra det själva. Och det har varit ett fantastiskt bemötande, jättesnälla kollegor och upplärning som man har fått. Och det är verkligen en spännande patientgrupp och kul att komma till jobbet varje dag. Och kan verkligen rekommenderas till alla som är sugna på ett äventyr. Jag pluggade där i 3 år och sen så var jag klar sjuksköterska. Och min tanke hela tiden var att kombinera Försvarsmakten och min roll som sjuksköterska, att kunna jobba som stridssjukvårdare i försvaret. När jag gick ut sjuksköterskeprogrammet så började jag jobba på en akut ortopedisk avdelning. Och det här med försvaret, det svalnade lite grann. Det blev inte riktigt aktuellt längre att jobba i försvaret, och det fanns inga missioner som var aktuella att åka på. Och då skiftade mitt fokus där någon gång förra året. Jag har en sambo nu och vi ska få en familj om ett par år. Så för mig blev det viktigare att kunna börja spara ihop en del pengar och egentligen kunna
kanske har råd med ett hus eller så om ett par år. Och det var då egentligen jag fick nys om att jobba i Norge. Och kunna tjäna ganska mycket pengar på kort tid och kanske jobba lite som lite extra på sommaren. När jag blev klar sjuksköterska, då valde jag att åka till Norge och jobba direkt faktiskt. Det var mitt första jobb och jag hade ganska svårt för språket faktiskt. Det underlättade efter ett par veckor faktiskt. Efter 2 veckor ungefär så förstod man nästan allt. Och första året så var det ett väldigt lätt uppdrag. Det här året har det varit lite svårt uppdrag. Nu är det ett korttidsboende med palliativ inriktning. Och det ställer väl lite mer krav som sjuksköterska, men efter att man lärt sig språket och man vet lite hur saker fungerar efter första sommaren, då känner man inte direkt att man behöver förbereda sig någonting när man åker hit, utan då är det verkligen hur lugnt som helst att åka hit. Tidigare år så blev det ju hela pandemin med covid som vi alla vet, och det var väldigt många i Sverige som frågade mig, kommer du verkligen kunna jobba i Norge i sommar igen? Och det bemanningsföretaget som jag jobbar på har egentligen hela tiden sagt att det här är inga problem, vi löser det. Och jag har egentligen inte haft några tankar på att det kommer förändra situationen någonting överhuvudtaget att kunna jobba i Norge på grund av covid. Och mycket riktigt så blev det. Det var egentligen bara att åka hit och börja jobba. Jag vet att jag har pratat med många kollegor i Sverige om att har du möjlighet, har man inte familj och barn, och till och med man kanske har det, så kan man åka hit och jobba. Jag vet att det mesta går att lösa. Om familjen har semester på sommaren samma tid, så kan man få ett litet hus att bo i med hela familjen. Det fick jag förra året som min sambo kunde åka med. Men då hörde mitt gamla förband av sig och sa att nu är det dags för att åka till Mali 2021. Nu har vi fått en rotation där. Frågade de då om jag vill åka med. Och eftersom det är någonting som jag så länge har velat göra, så tackade jag ja. Så att nu i höst så påbörjar jag min utlandsmissionsutbildning då, för att träna upp mig inför missionen som blir 2021. Det satte ju käpparna i hjulet lite grann nu för att jobba i Norge den här sommaren. Jag kunde inte jobba lika länge som jag hade tänkt, men det gick bra att fixa ett uppdrag på 5 veckor istället för 8 veckor som jag var förra året. Så att nu blir det egentligen att jobba i Norge ett par veckor och sen tillbaka, ha lite semester och sen påbörja missionsutbildningen. Jag är en sjuksköterska från Finland. Jag kom till Norge eftersom jag har bott här när jag var liten och jag ville komma tillbaka. Jag ville också utmana mig själv och de betalar bättre lön här i Norge. Jag älskar Norge, Norges natur, Norges kultur, friluftsliv. Jag är en aktiv och social person, mig själv, så Norge är en bra land till att vara mig. Ja,
jag ser framåt de nästa 2 månader här. Jag ska resa tillbaka till hem med många upplevelser och nya vänner. Jag tog min sjuksköterskeexamen 2011, innan det hade jag jobbat på äldreboende. Och det var inte självklart att jag skulle bli sjuksköterska, utan det var väl kanske ambivalensen som gjorde att jag blev det. Mitt första Norgeuppdrag var faktiskt kanske 1 eller 2 år senare, så 2012 eller 2013. Och då var det faktiskt pengarna som lockade. Norska kronan var riktigt bra då. Och som tur var på mitt första projekt så hamnade jag uppe i norr, Nordnorge. Och det har faktiskt förändrat mitt liv att jag hamnade där. För jag visste inte skönheten, alltså hur vackert det var. Och jag fastnade verkligen för den typen av natur. Så det har gjort att jag har kommit tillbaka väldigt mycket till framförallt Nordnorge. Just nu så är jag på Västlandet och jobbar i hemsjukvården. Och det här är spännande. Jag har aldrig varit i den här regionen tidigare, utan det blev så helt enkelt. Och det blev hemsjukvården, vilket är väldigt spännande eftersom jag aldrig har jobbat med det tidigare. Och det är väl kanske just mantrat i det här med att åka till Norge, att det just är friheten. Att jag kan bestämma väldigt mycket över mitt eget liv. Jag kan bestämma vilken period jag vill jobba. Jag kan se om det finns uppdrag på de ställena i Norge som jag är intresserad av. Jag tycker om att bo med andra människor. Jag har haft väldigt tur att jag har träffat väldigt fina människor som jag har bott med. Som har blivit kompisar som jag tror att jag kommer hålla hela livet. Ni som funderar på att åka till Norge, jag tycker att ni ska prova om ni är intresserade. Ni har inget att förlora på det. Språket kommer ni komma in i. Det ska inte vara något problem. Man ska tänka på att man ska ha det bra, det är det viktiga. Alltså, klarar man inte av att vara själv så ska man inte åka själv. Då är det kanske inte värt det. Utan man ska tänka lite vad man är för slags person och vad som passar en. Då tror jag att det kan bli jättebra.